Välkomna till Livets nyanser. På vår väg mellan A till Ö så har vi nu kommit till I och J. Insikter och jordens osynliga dimensioner. Det kommer vi att prata om idag. Och jag skulle vilja börja med insikterna då. Jag vet inte om ni som tittar på det här har läst boken Den nionde insikten. Den tionde insikten, visioner och så vidare. Som skrevs på 90-talet. Av en man som heter James Redfield. Jag hade ju inte hört talas om den boken. Förrän den landade i min brevlåda i ett kuvert utan avsändare. Och det var ju väldigt spännande. Den kom till mig från, ja, vad vet jag inte riktigt. Men som du ser här så ser den ut så där. Den kan man få tag i lite här och var. Finns ju i pocket och allt möjligt. Men det som var intressant är ju att boken utkom 96 och jag fick den i min brevlåda 97, 98 någonting. Det är ju en roman. Den är inte så där, ja, killevippen jättefantastisk rent romanmässigt. Men det fanns en energi i den som gjorde att jag blev väldigt intresserad av att renodla insikterna som var i de olika kapitlen. Alltså skriva ut dem så att jag kunde överblicka dem. Och det som var intressant var ju också att min mamma ringde mig. Hon var med i en bokcirkel då på den tiden. Och hon ringde mig och sa att du, jag har börjat läsa en bok som är så intressant. Och som jag tycker att du ska läsa. Och innan hon hann säga vad det var för bok så sa jag, jaha, du menar Den nionde insikten. Hur kan du veta det, sa hon till mig. Ja, hur kan jag veta det? Men jag hade ju börjat med den och det hon bad mig då var också lite annorlunda. Hon bad att jag skulle ge boken i födelsedagspresent till min pappa. Hon ville inte lämna den själv därför att hon visste att då skulle han inte läsa den. Utan jag fick ge den i födelsedagspresent. Och vad gjorde min pappa? Jo, min pappa som aldrig har tänkt någonting på insikt eller andlighet eller någonting innan. Han satt sig och drog ur insikterna ur boken och gjorde en sammanfattning, en sammandrag av den. Och vi gjorde det här alltså var och en på varsitt håll utan vetskap om att den andra gjorde det. Så det var ju lite dubbeljobb. Plus att det någon månad eller ett halvt år senare kom ut en bok som var en sammanfattning med massor med bra övningar. Och när man är väldigt inte intresserad inne i någonting så var det ju så också att jag kom i kontakt med en kvinna som frågade mig om jag för vuxenskolans räkning skulle kunna tänka mig att åka runt i Västsverige och prata om boken för man ville starta studiecirklar. Så faktiskt så hade man studiecirklar om boken och eftersom det då fanns en handbok så hade man och jag startade en egen studiecirkel då i Mellerud, där vi bodde utanför Mellerud då på den tiden. Och vi gjorde olika övningar. Och en av övningarna till exempel handlade om att kunna njuta ordentligt av en apelsin. Och det låter väl kanske inte så intressant, men det intressanta var att lära sig verkligen att registrera. Registrera saker handlade en av insikterna om. Det var ju många insikter där. Hur man påverkas bakåt och hur man kanske går ut i skogen och kan träna på sin förmåga att se lite utanför det vanliga.
Och en av de första övningarna är ju att till exempel om du går i skogen, kommer till en stig som delar på sig. Du vet inte riktigt vilken stig du ska gå. Du kanske inte är vilse, men du vet ändå inte om du ska välja en högra eller vänstra. Så kan du stanna en kort stund vid den skiljevägen. Och bara tunna in och se, vad ser jag? Vilken väg ser jag tydligast? Eller är det någonting som poppar upp som en blomma som du ser här plötsligt? Gör man så, så börjar man utveckla också det här seendet, det inre seendet som man behöver för att kunna upptäcka andra dimensioner som finns runt omkring. Så vi jobbade ganska mycket där på 90-talet och jag hade ju redan börjat jobba mycket med osynliga dimensioner och allt möjligt mellan himmel och jord. Men här var det ju också väldigt intressant att det var så många, och jag vet att när jag var då, kan inte säga om det var Alingsås eller Borås, jag kommer inte ihåg, men då kom det faktiskt upp ett hundratal personer som ville lyssna mera på den här informationskvällen kring boken. Så det finns ju fantastiskt mycket gamla böcker som är intressant att skriva, och det finns nya böcker. Och det jag brukar uppmana till, om du känner för att utveckla dig själv och kanske läsa någonting, det är ju att botanisera lite grann, kanske på ett bibliotek eller i en alternativ bokhandel. Det finns ju en fantastisk i Göteborg, Regnbågen, där jag själv faktiskt har jobbat ibland. Och att bara gå dit till boksidan och se vilken känner jag mig dragen till, vad behöver jag läsa just nu? För att egentligen så finns det ju inget nytt i böckerna som skrivs, men det skrivs på nya sätt. Om man läser en gammal bok som man har läst, så ser man nya saker. Man registrerar nya grejer. Och det som är intressant är ju egentligen att ha en typ av bokcirkel eller någonting, när man tillsammans med någon eller några läser samma bok och sen diskuterar den. Vad har du sett i den här boken? Vad har du fått för insikter eller registrerat för någonting? Vad har du utvecklat? Så det finns väldigt, väldigt, väldigt mycket som man kan göra. Det finns många sådana, och nu på nätet så kan man ju beställa hur mycket som helst. Jag har en bok som jag har på min önskelista, och det är den här boken. Den tycker jag verkar väldigt spännande och handlar om en pappa som har gått över till andra sidan, men som vill kommunicera med sin dotter och som då väljer kanske olika sätt. Jag har inte läst den än, men den har väckt min nyfikenhet och den kommer att komma ut. Den finns inbunden nu, men jag sökte den faktiskt på Akademibokhandeln överallt, eller i andra bokhandlare nu inför att vi skulle göra det här programmet. Men det fanns inte. Jag har varit runt nu och frågat om den, så nu kanske de tar in den. Men den kommer i pocket också i februari nästa år. Så att, ja, 2018 då. Och den nionde insikten och den tionde insikten framförallt handlar ju då om olika saker som vi kan lära oss. Den börjar med att man ska föreställa sig sin egen livsväg. Vad har jag för väg att gå på? Vad lär jag mig där? Vad har jag lärt mig? Vad behöver jag lära mig? Att man ska se verkligen på sin egen livsresa. Och att man ska jobba med sina rädslor och komma över dem. Att man ska komma ihåg var man kommer ifrån, sitt ursprung, sin barndom, men också tidigare, det som har hänt innan man kom hit. Att man ska öppna upp sig för kunskap. Att det är viktigt att man öppnar sina inre dörrar. Att man vaknar till insikt. Att man går igenom något som man har haft väldigt svårt med. Kapitlet heter faktiskt "Går igenom mitt inre helvete". Och ibland kan det ju faktiskt vara så. Och att man behöver det. Och hur skapar man förlåtelse?
Både då av sig själv och av andra människor. Och kommer du ihåg din framtid? Kommer du ihåg vad du har bestämt framåt? Hur vill du att det ska vara framåt? Hur skapar du din framtid? Och hur håller du din vision levande? Vad gör du för att hela tiden gå på rätt väg? För ibland kommer vi på stickspår och då behöver vi stå där likt att verkligen se vilken väg är bäst. Att lugna ner sig lite och se var kan det poppa upp någonting. Så man slipper gå in i åtvändsgränder eller livets labyrinter och kanske irra omkring och inte hitta ut. Så det är väldigt viktigt att läsa böcker. Och nu finns det ju också väldigt mycket bra andliga filmer. Eller filmer med mening. Där man faktiskt kan diskutera filmen efteråt också. Vad har du fått för upplevelse? Eller vad satt den här gången för processer i dig? Och jag minns när jag jobbade med en av mina andliga guider för många år sedan. Som sa att just tv-media är ju utvecklat nu för att vi ska kunna göra både synliga men framförallt osynliga dimensioner mera påtagliga. Och idag finns ju så oerhört mycket program som inte fanns då på 80-talet eller 90-talet. Jag kommer ju ihåg min första stora upplevelse. Det var ju filmen Ghost som du kanske har sett med bland annat Patrick Swayze. Jag befann mig i London, jag hade inte hört talas om den filmen. Men jag var i London tillsammans med en nära god vän. Och vi skulle åka upp och fortsätta till Findhorn som är en av de första andliga center som utvecklades i England då. På 80-talet och det här var 90. Och vi såg att filmen Ghost skulle gå och hon var väldigt skeptisk mot mitt seende som jag hade utvecklat då under några år. Hon var min assistent faktiskt på den tiden i Svenska kyrkan som jag jobbade för. Och vi fick se att den gick på en biograf, hade premiär vid Piccadilly Circus. Så vi fick biljetter. Konstigt nog. Så vi gick på den och bredvid mig så satt en svart man och var en jättestor biograf. Men det var första gången och enda gången i mitt liv som jag sett en film där ingen reser sig när sluttexterna kommer. Det är knäpptyst och det blir ljust och alla sitter kvar. För alla är så tagna av den här. Och jag grät ju floder då på slutet och det gjorde han också. Och det enda jag hade var min sjal som jag delade med mig till honom. Så vi snorade i min sjal. Därför att det var så fantastiskt. Och den här boken som jag pratade om som kommer, som jag är nyfiken på. Där skriver den här mannen. Och då ska jag faktiskt citera vad han skriver. För det var precis det som jag tyckte var så intressant. Att det har blivit ett uttryck av den här filmen. Och nu försöker jag hitta den citatet här. Bland mina texter. Och då skriver han så här. Ja, här. Boken Tid att ta farväl då. Av S.D. Robertson. Hur jag än försökte. Kunde jag fortfarande inte göra en Patrick Swayze och gå igenom solida föremål. Så att till och med det har blivit ett uttryck. Därför att filmen handlar ju om en man som blir mördad. Och hur han inte först förstod att han var död. Och så fick man gå igenom allting. Och det här hade jag försökt förklara för min kompis innan att jag såg. Då människor som inte fanns bland oss och hon tyckte det var lite läskigt. Och när vi kommer ut ifrån den här biografen och är väldigt tagna båda två. Vi går på en folktom gata i London på väg till en bar som heter The Pink Elephant av allt annat. Och där skulle vi träffa en väninna till henne.
Och när vi går där och hon håller väldigt hårt i mig, så får jag en jättehård knuff i ryggen så att jag far fram helt enkelt. Och hon vågar inte vända sig om och titta, så hon bara håller ut handen och säger: "Ni som finns här, lägg ett visitkort här så får Daniel prata med er imorgon. Nu ska vi gå och dricka drinkar på The Pink Elephant, så hon kommer inte att jobba någon mer." Så ja, det var en intressant resa, för där fick vi verkligen träna. Där tränade vi också i tunnelbanan. Jag vet inte om ni har varit i Londons tunnelbana. Men det kan kännas ganska jobbigt att vara där. Och den användes ju som skyddsrum under andra världskriget. Så det är många själar som inte fortfarande förstår att gå därifrån. Vi skulle flyga upp då, som jag berättade, till Findon, till Edinburgh. Och det var tidigt på morgonen. Klockan var inte mer än 5, så det var ganska tomt. Och det sitter en engelsk tjej på en bänk. Vi tränger ihop oss fast det fanns 20 bänkar. Och så hör vi att det rasslar. Det rasslar, och det fanns på den tiden inte så många punkare eller folk med kedjor och tatueringar och piercing överallt. Men det kommer en sån kille i en svart jacka, och det fanns 20 tomma bänkar, men han sätter sig ytterst på vår bänk. Och den engelska tjejen bara pyser därifrån. Och han glider närmare. Min kompis reser sig upp. Och jag säger att det här är ett jättebra tillfälle att träna på att skicka ut kärleksenergier. Och hon väste att: "Måste vi göra det nu? Det här är ju läskigt." Och när vi kommer in och tunnelbanan stannar, så är den ju nästan folktom. Och där har man ju bänkar mitt emot varandra. Och jag sätter mig på en bänk och ställer sig långt bort med våra väskor. Och han sätter sig mitt emot mig och glor på mig verkligen riktigt argt. Han vill ju ha någon ilskereaktion för att få mina energier av rädsla. Någonstans inifrån kärleksenergin, högre kraften, makten, mina änglar, vem du är. Jag på ett ärligt sätt bara ler mot honom, och på en gång så slår han ner blicken. Tittar upp, ser att jag ler. Tittar ner, tittar upp, ser att jag ler fortfarande. Och tittar ner. Och sen stannar tunnelbanan vid nästa station. Och han bara går ur. Går av. Jag har ingen aning om han kanske skulle gå av där. Men jag fick ju en känsla av att han gick av, för att han klarade inte kärleksenergin som han fick klockan 5 på morgonen av mig. Och hon tyckte jag var jättejobbig som skulle lära henne den insikten eller den övningen på morgonen. Men som sagt, det går bra att jobba så också. Jag har ju också blivit väldigt fascinerad över många filmer. Till exempel filmen Medium, som då har visats många gånger. Problemet med filmer som Ghost och Medium och allt det är ju att filmmediet gör ju att allting blir väldigt, väldigt, väldigt tydligt. Och så tydligt ser inte jag. Men däremot så har jag märkt att människor som tränar och vill se förväntar sig att se så tydligt som man gör i verkligheten. Men seendet är ju som en dröm där det kanske förändras, försvinner. Och ändå är det kanske inte lika tydligt som en dröm. Utan det är mycket mera flummigt eller mer svårbegripligt. När du utvecklar det här så utvecklar du ju att det blir tydligare och tydligare och tydligare. Och när jag bodde i Dalsland och vi hade börjat min egen andliga bana, det här var på 90-talet, så kände jag inte till så mycket av jordens osynliga dimensioner mer än då de anförvanter och släktingar och sånt som jag hade pratat med, som inte längre fanns bland oss. Så jag själv blev väldigt förvånad eller överraskad.
En gång när jag stod nere i vårat sovrum. Vi hade nämligen ett jättehus och jag hade målat en vacker stjärnhimmel i taket. Därför att vi hade sovrummet i ett av de mindre rummen där nere som var faktiskt dåvarande. Det hade varit ett kök, så vi hade en vedspis i vårat sovrum. Och jag står och byter om och tittar till och ser utanför fönstret en liten trollunge som tryckte näsan mot rutan och tittade in. Var jättenyfiken, tittade in. Liten säger jag, men jag är ju inte så lång och han var väl nästan i min längd, inte riktigt. Men jag förstod ändå att det var ett barn, inte så stor barn. Och så möttes våra blickar för någon bråkdel av en sekund. Så ser han att jag ser, han ser mig och han blir jätterädd och bara försvinner. Efter ett tag så var det ändå nyfikenheten som tog över han, för då kunde jag se hur han kikade fram bakom ett träd. Och så ser jag plötsligt en till, en till, en till. Och jag blev väldigt överraskad att jag kunde se trollen. Och det var början för mig att se andra dimensionsvarelser då. Som man bara sen hade sett på en fotografi. Nej, inte fotografi, men en målning eller i en bok, en sagobok. Jag läste ju väldigt mycket böcker för mina barn. Och då fanns ju de här dimensionerna. Och jag hade väl också tagit dem för sagor. Men när jag började då se dem, få kontakt med tomtar och troll och älvor och fauner och jättar, så öppnades ju en helt ny värld. Och när jag började kommunicera med dem och började hjälpa dem faktiskt. Vi bodde ju som sagt var vid en jättestor skog och de var väldigt ledsna vid ett tillfälle när de hade gjort ett kalhygge. Och då frågade jag spontant vad jag kunde, om jag kunde hjälpa dem på något sätt. Och de fick skriva en önskelista och med tankens kraft så byggde vi upp en hel tivoli och stad. Och vi gjorde även sånt som de behövde. Och det var fantastiskt sen en dag flera år senare när det knackade på rutan. Det knackade ofta på rutan och inte på dörren. Och jag såg att det var en hel delegation som stod utanför och de ville lämna över en typ av pippi-kappsäck, såg det ut som, fullt med trollpengar. Och jag var ju oerhört stolt och glad. De ville ge mig någonting för det arbete som de tyckte att jag hade utfört då. Och då sa jag ju, åh vad glad jag blir, vad underbart att ni vill ge mig, men vet ni, jag kan ju inte använda dem i min dimension. Så kan ni ta tillbaka den och så försöka skapa någonting som jag kan använda i min värld, i min dimension. Så gjorde de det och först flera år senare, och det var 2015 då nu, så kom jag i kontakt med digital valuta. Och jag förstod att jag skulle satsa på det, inte för att jag begrep någonting. Därför att jag fick upp en bild och fick kommunikation med mina trollkompisar som sa, nu har vi gjort det, nu har vi gjort det, vi har skapat det, vi har gjort det, vi har gjort det. Så de var med på ett hörn och hjälpte till att utveckla digital valuta. Och det tycker jag är jätteroligt. Som ett samarbete mellan dimensionerna. Jag vet att många tycker att det känns jättekonstigt att man faktiskt tror på tomtar och troll och sagor. Men jag har ju många vänner som ser, som kommer i kontakt med det som det är helt naturligt för. Själv har jag inte haft så stor kontakt med drakar till exempel. Men det var en god vän till mig bara för några veckor sedan som sa att det kanske du ska börja prata med. Och det tyckte jag lät jättespännande. Så det kommer jag att göra. Se om jag kan få lite drakhjälp. För det jag har fått hjälp
av mina kompisar är framförallt trollen då, även lite tomtar. Det är ju allt från medicin till att skydda min bil, att leta reda på en parkeringsplats, att vakta mitt hus. Så många gånger när jag ber om det så får jag faktiskt väldigt mycket hjälp. Ja, jag är fascinerad av det här och tycker att det är jätteintressant. Jag har fått frågan om man kommer kunna fånga dem på film. Men jag vet inte det. För de, när jag pratar med dem, tror jag inte har något behov av att bevisa att de finns. De behöver inte bevisa för oss. Det är vi som behöver bevisen. Jag tycker ju ändå att det blir mer och mer bevis i form av olika tv-program. Där de okända och de som bor på slottet och får uppleva olika saker. Och det är fascinerande och bra. Och jag såg faktiskt program om barn som ser och som inte kanske har fått någon förståelse för det. Men när de blir bejakade på olika sätt så försvinner mycket av deras rädslor. Eller när de förstår att det de ser är minnen från tidigare liv. Det är ju många som, det var en liten pojke 5 år som kunde berätta precis vad han hette. Att han hade varit kvinna. Att han hade varit en svart kvinna. Och att han hade dött i en eldsvåda. Och det är klart att det var svårt för mamman och pappan att acceptera eller förstå det här när 5-åringen berättade om det här. Mamman gjorde efterforskningar på den information hon hade fått av sin son. Och det visade sig att det stämde. Och hon gjorde till och med så att hon tog fram kort bilder på den här kvinnan tillsammans med andra svarta kvinnor. Och han kunde utan tvekan peka ut, där var jag. Och det tycker jag är så himla underbart, för sånt fanns ju inte förut. Han visste också, och därför kunde hon plocka fram det. Han visste sitt namn, han visste vad han hette. Så hon googlade på det och letade reda på bakgrunds. Om pappan hade inte trott på honom, men när han gör den här utpekningen av sig själv utan tvekan, så sa pappan sen också att ja, nu vet jag inte vad jag ska tro på. Så ja, framför allt möjligt lite mera sådana saker. Jag tycker att det är fantastiskt att man faktiskt både kan få mer insikter, att man kan lära sig mer saker, att man kan öppna upp sig. Så botanisera, och har du inte läst mycket eller så, du kanske inte tycker om att läsa, då finns det mycket bra filmer också. Det kom ju en bok som heter The Secret för några år sedan, och den finns ju också som film. Det som jag blev lite fascinerad över var att boken handlar ju om tankens kraft egentligen, och den har vi ju pratat om väldigt, väldigt, väldigt länge. Men i den boken så är det ju också flera män och mera vetenskapsaktiga som intygar om att det här faktiskt stämmer. Och då helt plötsligt så blev det mera comme il faut, mera accepterat. Så det tar väl ett tag innan saker och ting lägger sig, och fler börjar ju bli medvetna om att vi faktiskt inte är ensamma här. Och fler upplever ju också närvaron, att både då nära och kära som har gått över till andra sidan, andra dimensionsvarelser, och att då veta att vi är mer påverkade av entiteter och alla möjliga dimensioner, men att vi också kan ta och be om hjälp av dem. Det är väl fantastiskt att vi kan få den möjligheten och kontakten. Och jag önskar ju att vi kan leva i en värld där vi faktiskt samarbetar med alla dimensioner. Och det var ju inte alls så länge sedan som jag hörde att
På Island till exempel finns det ju till och med kartor över var de olika tomte- och trollsamhällena ligger, så man inte bygger vägar över dem och skapar problem i deras dimensioner. Och kan man ta hänsyn till det på Island, så borde vi kanske också lära oss att ta hänsyn till andra dimensioner. För annars vet man inte riktigt vad man kan råka ut för. För att jag var inkopplad och skulle titta på en vårdcentral som hade byggts för några år sedan i Västsverige. Och de hade problem med vatten, fast de hade undersökt jorden. Och det visade sig att de hade byggt vårdcentralen på ett ställe där faktiskt trollens stora lekplats låg. Så de var arga. Och de ändrade en vattenåder och drog in den under huset, så att de fick både sättningar och vattenskador och vatten som kom upp som de inte borde ha haft. Men när vi pratade med dem, eller jag pratade med dem, och vi förhandlade oss till att skapa en ny lekplats på en annan ställe, så ledde de om vattnet och vattnet försvann. Så att ja, man får tro på det här eller inte. Det är upp till var och en. Jag behöver inga bevis. Jag behöver inte bevisa för någon. Jag har ju flera som kommer till mig som klienter som vill att jag ska bevisa för dem att det här finns. Att det här jag ser och hör och får till mig är rätt. Jag har inte det behovet. Jag behöver inte. För mig är det en sanning. Men jag kan också förstå skepticismen, för jag var väldigt, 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 väldigt skeptisk själv i början. Så man behöver gå igenom olika faser för att kunna få sina insikter. Men då behöver man också träna, och det är det jag återkommer till. Kommer göra varje program, för att det är bara träning och att öppna sitt medvetande som gör att man faktiskt ser mer, känner mer, hör mer. Får in mer. Och på så sätt, när man städar sig igenom, får upp saker till ytan. Ja, det kan vara jobbigt. Det kan vara jobbigt att få kontakt med minnen som kommer upp och som väller upp. Och som man kanske inte riktigt vet hur man ska hantera. Men det är därför vi har varandra. Så att vi kan hjälpas åt. Så då behöver man ibland ta professionell hjälp. Och jag tycker att du ska vara öppen för att du blir påverkad av både det du ser med dina fysiska ögon och det du inte ser, som du kanske ser med dina inre ögon. För det inre seendet, det är ju det vi utvecklar när vi är här. Ja, det var allt för idag. Tack för idag. Och prata vidare. Läs kanske boken då, den 9:e, 10:e insikten, eller framförallt kanske handboken, starta en studiecirkel, läs något annat, läs något modernare, läs något jättegammalt. Fascineras över att du ser sen efter ett tag en röd tråd. Det finns ingenting som är nytt, men det skrivs på nya sätt. Du ser det i nya sammanhang. Och diskutera andra dimensioner. Diskutera dina upplevelser. För när man börjar skrapa på ytan och prata med människor, så har de flesta ändå upplevt synergieffekter. Du tänker på någon, den personen ringer dig. Du tänker på någon, du träffar den. Det finns så himla mycket som vi påverkar. Och tankens kraft är fantastisk. Den kommer vi att återkomma till många gånger. Så fortsätt med att hjälpa varandra, så att du förstår mera. Öka dina insikter och medvetandet. Och när vi ses igen, så är det bokstäverna K och L. Och då är det kärlek och rädsla. Och vi kommer att prata om ljuskroppen och våra eteriska kroppar. Och det är ju mycket som finns runt omkring som vi kanske inte då heller ser, men som vi har. Och kan vi lära oss att skydda oss bättre själv? Kan vi lära oss att inte påverka så mycket av andra negativa energier eller andras energier? Så har vi också väldigt mycket att vinna. Så sköt om dig tills vi ses igen, och ha det så bra där ute.
Ta vara på dig. Hej då!